Den har väldigt stor betydelse för julstarten, därför att det blir som ett litet startskott. Man samlar människor, vi tänder upp allting i city samtidigt, så att det är startskottet för julen officiellt här i city. För 50 året i rad invigde man julen i Stockholm med tal, orkester och kör, för att sen tända julbelysningen på 35 gator och platser och torg i Stockholm city samtidigt. Och i år höll man invigningen på Nybroplan. Egentligen enbart för att vi har våra fina älgar här, för de behöver lite uppmärksamhet den här dagen. Och hur kommer det sig? Därför att vi är så stolta över våra älgar, och de har faktiskt blivit en symbol för Stockholms jul mer eller mindre och fått väldigt mycket uppmärksamhet. Till och med på sommaren så blir de uppmärksammade. Det är ju en vecka kvar till första advent drygt. Och hur kommer det sig att ni gör det här idag och inte om en vecka när det är första advent? Ja, det råder ju lite delade meningar kring när julskyltningen förr i tiden var, när den startade. En del säger första advent, men många säger också att den startade faktiskt en vecka innan första advent. Och jag är inte säker, men jag tror att det är så att NK också täckte av sina skyltfönster till exempel under den här helgen som är en vecka innan första advent. Så att det är en gammal tradition egentligen, så därför har vi valt den.